Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna tillbaka till loungen på KMTI här och våran sporteftermiddag. Och vi fortsätter med nästa gäst som är inte mindre egentligen än årets ridlärare i Sverige här, Maria Persson, Karlstad Ridklubb. Välkommen. Tackar. Jag läste om den någonstans. Du har hållit på ja, hur länge som helst. Hur kom du in i ridning? Ja, egentligen var det min syster som ville börja rida först. Och jag hängde ju på. Så jag började på ridskolan Lundebacken utanför Jo och rida. Ja, och sen har jag flyttat till Kristinehamn och så blev jag med i ungdomssektionen. Och sen bara det flöt på. Så han har varit ridning hela tiden? Ja, och sen blev jag ridlärare. Jag har jobbat med det sedan 93. Hur har det förändrats genom åren då? Ja, alltså själva ridningen är ju den lite samma. Samma på något sätt. Svårt att riktigt känna hur, för man följer ju med hela tiden i utvecklingen. Så det är ju små utvecklingar hela tiden. Ja. Det är en jättestor sport här. Jag tittar på statistik från 2016 och då räknar man sådana som var på med hästar på fritid så, eller kanske tävla eller var med på någon klubb eller sånt där. Så en halv miljon svenskar som berörs av ridsporten. Ja, det är jättestort där. Och det, man kan ju hålla på väldigt mycket olika nivåer och med olika mål. Men det här måste ju ha liksom från att vara tills det ökar, när kom den ökningen då riktigt? Som för nu en halv miljon, det är ju det är bara fotboll som är större. Ja, det är, ridsporten är stor. Alltså, ridskolorna har ju utvecklats egentligen från 70-talet och uppåt. Sen så har ju ridsporten även utanför ridskolorna då, utvecklats under den tiden. Och sen så kan vi väl säga, det finns olika typer. Det finns ju de här Malin Bajard och de här som man har sett på tv och OS och sådär. Vad krävs det på den nivån? Ja, där krävs det mycket. Det är ju både att man har bra hästar, att man har möjlighet att rida många hästar. Så att man måste vara duktig själv och man måste ha bra hästar. Tillgång till bra hästmaterial på något sätt. Och sen krävs det många års träning för att hästen också ska bli bra. Men när du jobbar på ridskola som du gör nu då, då har du väl naturligtvis olika nivåer på, jag såg någonstans att du har en 15-17 klasser i veckan. Ja, det stämmer. Det blir ett stort spann. Ja, det är ett stort spann och jag har från nybörjare och upp till avancerad ridskolenivå. Så att många av dem som om de hade egen häst skulle kunna vara tävlingsryttare. Och vi har ju även ryttare som tävlar på klubbens hästar. Ja, berätta då, har ni några stycken som tycker detta som kan ha en framtid eller kanske på den nivån eller? Det vet man ju aldrig så. Men många av våra elitryttare har börjat på ridskolor och det finns jättebra kunnande på ridskolorna. Jag såg att det utbildas också det hundratals ridskollärare och massor av skötare. Det är ett pussel det här för att bli duktig med hästar. Ja, det är många utbildningar. Om du träffar någon som är 10 år eller något sånt där som ska börja rida, vilka delar vill du dela in det i? Ursäkta, en gång till. Vilka delar vill du dela in det i? Är det här med att ta hand om sköta hästen eller ridningen och alltihopa? Hur, det hur är hela biten. När någon börjar från början på våran ridskola Karlstad Ridklubb, då har de både teori och ridning från början. Så att de får hela biten varje vecka. Sen ändrar man lite på det, men de har hela tiden teori och ridning i sin utbildning. För det är jätteviktigt att ta hand om hästen och
även lära sig ridteorin och ja, hela kittet. Mm. Men det blir lite grann, då tävlar du mot dig själv också för att lära dig mer? Ja, ja, man vill hela tiden bli bättre. Vad var ungdomar som ska börja spela hockey eller fotboll, då säger man 10 000 timmar så krävs det för att man ska bli riktigt, riktigt bra. Vad krävs det för att bli duktig ryttare? Ja, det är många, många timmar i sadeln och många timmar tillsammans med hästar. Och hela omvårdnaden om hästen. Krävs bra hästar, bra ridlärare. Och ett väldigt stort eget driv. Det när man börjar så här då, för er del här då med skolor, ridskolorna. Det har ju sagts att det är dyrt, och det är klart det är dyrt om man pratar om det här, men är det en bra nivå om man vill börja rida nu, om jag säger så? Som ja, alltså du tänker på kostnader då? Ja. Ja. Alltså jag... Det finns väl sporter som kanske kostar lite mindre, men det här är ingen jättedyr sport om man rider på ridskola. Sen är det klart att kostnaden blir större om man har en egen häst. Men rider man på ridskola så är det inte en jättedyr sport. Nej, det är ju lätt att tro det. Man ser de här bajarderna som jag nämnde förut här. Mm. Att, det skulle vara superdyrt, men det går att börja för att man tycker om hästar och tycker det är roligt. Och... Ja, det kan man göra. Mm. Är det svårt att börja själv eller? Ja, jag började på ridskola och var ridskoleryttare väldigt länge. Mm. Mm. Och det är så det ser ut idag också. Man kan hålla på och rida långt upp i åldrarna också. Ja, vi har ju från 4-åringar och upp till pensionärer på ridskolan. Så att rida kan man göra i alla åldrar. Mm. Det är mycket ridsport på tv och så där, men sitter du och tittar då när de kör och rider de här stora och du ser vilka fel de gör och så? Mm, ja, jag försöker att titta och ibland får jag titta i efterhand för det är ofta på fel tider. Ridsporten på väg framåt eller vad ökar ni? Ja, ridsporten är nog lite under utveckling. Jag kan inte säga exakt med siffror. Du känner intressena? Ja, jag tycker att det är stort intresse. Jag tycker att det har ökat lite om jag ser på ridskola. Mm. Mm. Vad är det som gör att det är så kul med ridsport och varför ska man börja med ridsport? Det är nog, alltså hästen är ju i centrum på något sätt. Att rida, det är ju ett samspel med hästen och umgänget med hästen överhuvudtaget, tycker jag. Så att ja, man är ju team med hästen. Mm. Men du har aldrig haft några tankar på att rida på ännu högre nivåer, utan det räcker med ridlärare? Ja, men det är klart att man vill alltid bli bättre och jag tävlar. Mm. Fast inte på någon sån jättehög nivå. Så jag tävlar upp till 1,30. Mm. Mm. För den här 500 000 så är det 75% med hoppning och sen så är det dressyr och lite annat också. Mm. Fältritt heter det väl? Ja, fälttävlan. Mm, det stämmer. Så att, och sen finns det ju även några mindre sporter, voltige, working equitation och så. Mm. Vad önskar du där då för travsporten inför nästa år? Ridsporten. Eller ridsporten ja. Menar jag, förlåt mig. Ja. Vad bra att du... Mm. du tänker på utveckling ja, eller... miljön och allting för att få fler att rida. Det är ju att man lyssnar på vad önskar folk? Vad vill de ha när de börjar att rida? Mm. Ja, så att man kanske får vara lite att man har lite individuella önskemål. Vad önskar jag? Men sen har vi ju våra ridgrupper också som vi startar upp hela tiden. Mm. Som också är ett väldigt, alltså de är ju jättebra att starta i och... Känna ja. Efter. Ja, precis, verkligen. Och vi har ju jättemånga ryttare som har utvecklats bra på ridskolan. Maria Persson, årets ridlärare 2018, tänkte du bli ännu mer gång? Det kan man alltid hoppas. Går det att bli fler gånger? Jag vet inte.
Jag vet inte om det är någon som har blivit det. Har du blivit årets ridlärare? Har du nått toppen där har du gjort? Jag hoppas väl att jag kan utvecklas ännu mer. Mm. Stort tack för att du tog dig tid. Mm. Jättetack! Och till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV och följer oss på glimt.tv och även på sociala medier, Facebook, Instagram. Ha en bra dag! Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assemblin. Och Eldialog. We'll be right back.